Här finns det två stycken uttryck, A och B, som man då när man hanterar dem är ju lämpligt att man sätter dem inom parentes. Det behöver de ju inte ha när de står var och en för sig här. Summan, det är ju plus. Jag lägger ihop dem. Och då kan jag ta bort parenteserna utan att det händer någonting uttaget ju. Och då kan man svara så, eller 21 minus 7x går bra med. Differensen, eller skillnaden, är ju minus. Då är det bra med parentesen där, för då märker man att man ska byta tecken här i ett plus. Sen x för sig och siffrorna för sig, då blir det så. Samma sak på den här då, då istället b minus a här. Sista uppgiften här så ska man ju räkna värdet för a plus b. Och då har vi redan räknat ut den i a-uppgiften har vi här. Sätter man in x lika med 2 och då får vi värdet genom att ta minus 7 gånger 2 där det blir minus 14 plus 21. Det borde bli 7 där.